Jag sa att nu är vi ute och går vid Stora Delsjön, sa jag. Ja, det är vi. Vi har väl gått, hur långt har vi gått? Nu börjar vi Lilla Delsjön. Och så har vi gått. Så gick vi hela två, ja, vid Bertilssons stuga. Så gick vi 2 kilometer så var det kaffe. Ja. Nu har vi nog gått 3 kilometer sedan dess. Och fy fan, nu är det snart kaffe igen då. Nej, vi får stå ut några kilometer. Ja då, det blir lite mat sen istället förhoppningsvis. Det kanske det blir. Ja, det kanske det blir, det vet fan. Så kanske man ska dra sig lite åt sidan så vi inte blockerar hela vägen. Så, då ska vi gå över en stor badbrygga här mitt i en sjö. Marina är redan skräckslagen. Och jag är bara förväntansfull och tycker det är kul. Och vid Stora Delsjön och vi har gått ungefär totalt. Vi har gått Lilla också. Vi har gått halva Lilla och en bit mer än halva Stora. Så ungefär totalt i kilometer har vi gått. Vi har gått 6 kilometer. 6 kilometer står det på den Runtastic som vi har. Det var ju bra. Och nu ska vi snart göra mat. Ja, så fort vi kommer till en badplats som finns lite längre. Får något varmt i och så kallt som jag är. Ja, det är lite svettigt. Jag undrar att det inte fryser ihjäl. Ja, det är ju. Han är uppförsbackarna från helvetet här på den här leden kan jag ju säga. Vi går ju faktiskt Bohusleden går vi. Rosén sitter och ritar i marken. Om man går ner för den trappan där, då går kanske en halv kilometer till, eller? Så kommer man till badplatsen. Kan det vara knappt, det, eller? Knappt en halv kilometer. Ja, det kan gå jävligt fort. Du bara puttar då fram när han går framför. Han är jättefort. Ja. Nu ringer ambulansen och ber dem vänta nedanför. Så. Ja, nej, fan, vi har första hjälpen-kit med oss. Jag tror inte det är helt bruten nacke. Vi har ju sett en fantastisk utsikt och sådär har vi ju sett på vägen. Så att alla backar är ju värt mödan. Om man säger så. När man får en sån här utsikt. Tycker jag i alla fall. Håll med. Hej så länge. Ja, det är mat. Vi vänder runt här lite så vi får upp lite dill eller? Ja, men den det kokar ju. Smaken tar ju sen då. Ja. Det tar sig som modern. Ja. Och det här saltet var eller? Har du med dig lite multivärkt i nu? Nej.
Jaha, nu ska vi se här. Fan, nu ska vi se. Ja, men du får ju... Du har ju öppnat åt fel håll. Ja, men jag kan inte fasta dig lite. Du ser ju allt. Det gör väl ingenting om det är lite peppar också. Nej, precis. Det blir inte samma ord. Peppar skit. Ja, så. Det bydde i alla fall lite i varannan. Så har vi ett sånt stadion. Men vi har en sån till, va? Ja, fast det är inget salt i det. Jag fyllde bara mitt. Ja, men, eller men, den. Jo, men då kan vi ju fylla båda. Ja, ja visst. Kan vi göra så. Nu ska vi sätta på den här. Här håller den till tanget. Ja, men lägg ner den i påsen. Den behöver du inte ha nu. Lägg den i påsen istället. Ja, men jag ska ha påsen som ska ha påsen. Jaha, okej. Okay. Och då är det dumt att låta den ligga på. Så ja. Hade du mer skräp alldeles nyss, men vi försvann på målen. Då har vi potatis på G. Mm. Här är vår lilla köttbullar. Ja, då vet du, du ska hålla fram den här alldeles strax. Ja, men vänta lite till det. Sen kan du ta fram så att vi får varsin tallrik. Men maten är inte färdig än på långa vägar. Men jag tänkte, jag som inte har något att lägga upp salladen i, så får jag lägga den direkt på våra tallrikar idag. Och så här sin. Det är inte så aptitigt, men jag hoppas att det smakar bättre. Vi har sked här i som man kan gröpa ut, tänkte jag. Vi får nog ta lite voter där. Tittar inte ens hur jag fan filmar. Filma, det är så himla fint. Filmar gruset här, det är inte så trevligt kanske. Det blev grusade planer. Jag tänkte väl att vi hade en voter. Ja, men vi kanske ska värma en i taget, eller? En multiladdare. Mm. Kan ladda extra mobil. Batteri som kan ladda mobilen när vi är ute. Ja, återkommer sen. Men sätt på locket då. Jag tror det är 15 ner egentligen. Nej, det är inte för. Ja, det är extra. Ja, men sätt på locket sen då. Bara stekhåll. Just det, vi skulle ju ha lite kryddor där i våningen. Det är kryddor? Ja. Ösus på oss.